Välkommen till Marcus Elblad Golf. Vi vet ju alla att vi inte ska fuska på golfbanan när vi spelar, men någonting som är mycket, mycket vanligare, det är att vi fuskar på träning. Och vem blir då lidande? Tänk lite på det några sekunder, så tar vi en diskussion alldeles strax. Om vi bestämmer oss för att faktiskt träna golf så måste det ju vara för att bli bättre. Och då kan vi inte göra det för enkelt. Om vi alltid tränar på det vi redan kan så kommer vi faktiskt inte utvecklas. Att misslyckas innebär att då är vi på rätt väg. Då har vi någonting där som vi kan bli bättre på. En klassiker är den här handduken och bollen som jag använder jättemycket på lektion. Och det är alltså inte ovanligt att man slår i klubban någonstans mitt på handduken. Det innebär 25-30 cm i marken innan jag kommer till bollen. Men vi ska ju landa klubban vid bollen. Men hur tränar man på det här då? Själv då så lägger jag bollen ungefär en bollbredd. Så en extra boll emellan handduk och boll. Och det här fick jag chans att testa två stycken Europatourproffs på Brohof en gång. Och det här var ungefär den nivån som de låg på. Det här klarade de precis. De touchade lite kanten. Så det är en bra nivå om ni vill känna att nej, men ska jag bli bra på det här, då ska jag klara en bollbredd från handdukskanten. Men ni behöver inte klara det varje gång. Om jag klarar 7 av 10, då är jag ganska nöjd. Men vad gör de flesta när de misslyckas en gång? Jo, då flyttar man bollen så att då lägger man den där istället så att man lyckas. Man gör övningen lättare. Det är fusk på träning. Jag är inte orolig om det är någon som klarar bara hälften av gångerna. Normalt brukar jag säga en handbredd. Jag har inte så stora händer, men en handbredd. Då är man ganska duktig på det här. Då klarar man gräset ganska bra. Men jag kräver lite mer av mig själv. Vi får se hur det går om jag kan greja det här. Det här är en nia. Målet är alltså att landa precis vid bollen, inte innan. Träffar bra, men jag är faktiskt lite och snuddar på kanten. Så det här är någonting som jag behöver lägga lite tid på. Jag tänker inte lägga bollen där framme, utan jag lägger den tillbaka igen, en bollbredd ifrån, och så är målet att istället lyckas med nästa. Flytta fram mentalt punkten för landningen lite grann och se om den är mer rätt. Då ligger handduken kvar. Självklart är det så att ju mer jag gör det här, ju mer pricksäker kommer jag vara med klubban så att jag kan välja var i marken klubban träffar. Och det är det handlar om. Jag kan ju inte göra övningen lättare för att på något vis få lite bättre självförtroende. Jag får ju bra självförtroende av att veta att jag kan göra någonting som är jättesvårt. Så att det känns okej på gräset. Så var inte orolig om ni misslyckas lite grann. Att fuska och göra övningen lätt. Det är bara att ni lurar er själva på det viset. Försök istället att tänka att jag gör det lite tuffare så blir jag tvungen att lära mig bättre. Nu är det ganska många av er som tycker jag är helt galen att det är någon form av självplågare, men det är inte det handlar om. Jag är lite beroende av att konstant försöka hitta sätt att bli bättre. Både för er och för mig. Och ja, det här är en av de delarna som jag önskar att många tränade på, för bollträffen är jätteviktig. Men gör det på den nivå som ni är. Börja med en boll som ligger på ett ordentligt avstånd. Det är ingen som tror, det här är 20 cm, det är ingen som tror att de kommer slå i handduken. Men det kommer de flesta göra. Träna det tills ni klarar 10 av 10. Flytta det närmare. Träna igen tills ni klarar 10 av 10. Och gör så tills ni får det riktigt tufft. Då håller ni en hög nivå på bollträffen och då kommer gräset kännas jätteskönt. Gör ni tvärtom
Gör ni det enkelt på träning, ja då blir det ju jättejobbigt ute på banan. Så tuffa till det här så kommer ni att lära er någonting mycket, mycket svårare. Och då är det ju faktiskt lättare att spela golf. Lycka till!